Där, nu. Hej, jag heter Johan och jag är matte- och fysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Och jag är jätteglad över att ha en god kollega här, Bodil. Säg hej. Hej, hej. Bodil bor i Örebro och jag bor i Solna. Och vi jobbar tillsammans för att det går att göra om man har Skype och lite andra fiffiga verktyg. Jag tänkte göra en video som visar hur man kan använda kursplanering.se på ett ganska fiffigt sätt för att göra ett kursupplägg, en planering snabbt och vad jag tycker då är effektivt. Och jag har med Bodil så att hon kan ställa frågor och kanske göra den här inspelningen lite roligare. Sådär. Och jag tänker försöka hålla det ganska kvickt, få se hur det går. Och jag gör så här när jag gör mina planeringar, att jag börjar med att skapa ett kursupplägg. Och det är när du startar en helt ny kurs som du inte har, det är inget gammalt du har kvar utan du ska börja från början. Precis. Så för annars så skäller vi ju. Ja, precis. Då tar man gamla kursupplägg och återanvänder dem. Och i år till exempel kommer jag ha matte 3C för första gången. Och då är det så att det finns ingen annan i Sverige som har gjort matte 3C. Därför finns det ingenting att stjäla. Precis, precis så är det. Mm. Annars hade man gjort det. Ja. Men det är en annan film. Det är en annan film, ja. Och då sätter jag mig liksom och funderar, kollar igenom bok och kollar igenom kursplaner och sånt där. Och ser vad matte 3C innehåller och hur mycket tid jag vill lägga på olika saker. Men nu låtsas vi att allt är klart redan. Det här upplägget får en fin rubrik, Falks upplägg för matte 3C. Jag lämnar allting annat tomt, för det får vara så än så länge. Förutom här nere där jag säger att det här är matte 3C. Lägg till. Det kan vara bra för andra som vill veta, liksom hitta saker som har med matte 3C att göra. Så, nu har jag gjort ett helt tomt kursupplägg för matte 3C och ska fylla det med innehåll. Olika kursavsnitt. Man borde kanske kalla dem för moment, men jag kallar dem för kursavsnitt på den här webbplatsen. Och det är då jag brukar säga till dig att i det här läget, nu skriver du in för hand. Ja. Men då har du ju en annan film när man gör det på Excel. Ja. Så när man sitter och jobbar, för då kan man vara uppe i kanske 100 lektioner eller 100 moment man går igenom. Ja, och då vill man veta att det blir lagom många lektioner och det är Excel mycket snabbare på att summera. Och då kan man sen bara copy-paste därifrån. Men nu låtsas vi att vi har bara jättefå lektioner. Ja. Och då börjar jag första lektionen. Första avsnittet jag vill jobba med, det är bara introduktion till kursen. Introduktion till kursen. Och sen så har vi en diagnos. Och sen så har vi repetition. Och det vet jag att det vill vi jobba två lektioner med förmodligen. Då skriver jag kommatecken två här. Och då kommer den här sajten liksom fatta att jag vill ha det här två lektioner. Och sen har vi en repetitionsdiagnos kanske. Och sen så börjar vi med sekanter och tangenter. För vi ska börja jobba med derivat och sånt i den här kursen. Och sen så fortsätter det här långt, långt, långt. Och kanske har 50, 60, 70 olika moment som vi jobbar med i kursen. Jag ska sätta tre lektioner på sekanter och tangenter. Och det ser man, om man då går ifrån Excel så har du en film på det. Där man kan se precis hur man ska skriva. Så att det blir rätt. För det kan vara lite knepigt att ha de här kommatecken och grejer. Men ja. Det är den filmen. Ja. Mm. Sen lägger jag till det här. Och då slipper man lägga till, skapa alla de här avsnitten för hand. Ett och ett. Det är ganska skönt. För det skapas nu i bakgrunden. Så att säga chop, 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 chop. Jag har skapat 5 stycken kursavsnitt. Och jag kan här, varje kursavsnitt har fått sin egen sida. Så kan vi säga, öppna den här. En ny flik. Så är den tom. Och här kan jag, om jag vill, lägga till resurser. Eller först så kanske jag vill redigera den här och ge en beskrivning. Introduktion till kursen, vad handlar det om? Redigera här och så kan jag säga. Efter det här momentet ska du veta vad kursen innehåller och hur bedömning i kursen fungerar, kanske. Någonting sånt där, vad vet jag. Mm. Och det brukar vi till varje lektion skriva ungefär kortfattat, vad ska man ha kunnat och vad ska du, det här har gått igenom. Mm. Och det brukar jag göra under kursens gång, liksom jag förbereder nästa veckas grejer, då skriver jag in det om jag har för första gången. Sen när man återvänder det nästa år så är allting redan klart. Mm. Då sparar jag.
Och man kan lägga in resurser också. Det kanske jag ska visa sen egentligen. Eller nej, nej, men gör det nu. För då kan du skriva det här att nu låtsas vi att du hämtar saker från boken. Ja. Så då kan du skriva in. Japp. Och då kanske jag har då så där vi ska kolla på. Du har någon, en film ska man kolla en på. En film ska man kolla på. En bra film att kolla på. För rubriken var. Hur du skapar ett Google-konto. För det brukar du ha. Hur du så skapar du ett Google-konto kanske. Och det är den som syns när eleverna har lektion. Ja. Och här är den där referensen. Det är där du ska hämta länken nu då. Precis. Här, nu skriver jag in bara en länk vilken som helst. För det här är någonstans precis. Och den som är under ska vara identisk med den andra. För det är den du söker på, eller? Ja. Det här första är det som kommer synas för eleverna när de kollar i sitt schema. Mm. Jag använder ibland den och kör samma på resource title. Om det här är en tydlig titel och det här är egentligen en tydlig titel, så skapar ett Google-konto, då liksom kan man använda det. Men det skulle kunna vara liksom att rubriken här uppe är kolla på den här innan du gör uppgifterna. Mm. Och då kan man inte använda den. Nej, det är, här nere ska man nämligen skriva någonting som sökmotorn kan hitta. Precis. Mm. Sådär. Så. Och så lägger man till. Tjoff. Och då har det dykt upp som en resurs här. Och där går jag in sen på Edit Resource för att med copyrighten. Ja, just det. Edit Resource Page är ganska bra att ha. Då kan man redigera hur den här resursen ser ut. Om man vill lägga in en beskrivning för själva resursen och säga vem det är som har skapat den. Där brukar jag skriva. Ja, och skriver man till exempel Bodil här. Så får man upp ett förslag, eller får upp flera förslag på allting som matchar. Och det finns det med två gånger. Tre. Ja, men den är felstavad. Ja, så kan det vara också. Mm. Jag kommer inte göra någonting här nu, för jag kommer ta bort den här resursen sen. Man kan ladda upp filer också. Det kan man tyvärr inte göra igen det här snabbsättet att lägga till resurser, utan då får man klicka på den här lite längre länken och lägga till och ladda upp filer och sånt där. Jaha, men så det du kan göra på snabbsättet, där kan du skriva text vilka sidor man ska göra i boken. Mm. Och du kan lägga in länkar. Mm, men du kan inte lägga upp en PDF-fil. Nej. Utan då måste du jobba där uppifrån embedding resource. Ja. Och det jag tänkte på också, det är också det här att om man vill ha att de ska räkna liksom uppvärmningsuppgifter och lite svårare uppgifter, då måste man göra det. I den här löpande texten kan man kan inte ha mellanslag. Yep. Utan man måste göra tre i så fall nivåer där. Ja, precis. Man kan inte ha några radbrytningar här. Mm. Och inte den under på reference. Nej, just det. Den här. Mm. Och då var det vi diskuterade om det gick att göra. Men då får man göra tre olika. Ja. Mm? Så kan det med varje moment. Nu ska vi sen gå tillbaka till den här. Och det gör jag som sagt inte allting på en gång, för då har man att göra i liksom en hel arbetsvecka. Utan det gör jag för lektionerna som kommer nästa vecka. Men den där som du är nu på sekanter och tangenter, då har du tre stycken. Hur gör du då om du vill ha tre olika saker? Då ser jag till att skriva tre olika rubriker. Så att jag kanske har, först, istället för att jag har ett moment som är tre lektioner långt, så har jag tre moment som är en lektion långt. Så egentligen när du skriver tre, då tänker du att det ska vara samma innehåll i dem. Vi ska jobba med samma sak i tre lektioner. Ja. Och det tog ju ett tag innan jag fattade det där. Ja. Så där ska man ha tre stycken i så fall. Mm. Och det var det jag diskuterade en gång, att jag vill jobba med procentuell förändring tre gånger. Ja. Då ska jag skriva de olika sätten tre gånger. Så man börjar med kanske förändringsfaktor och sen så har man... Vad var det sen? Om man kommer på det för sent, om vi säger att du kommer på det, att de har sekanter och tangenter, så vill du ha olika saker. Kan man ändra det efteråt och lägga till? Ja, det kan man. Jag kan lägga till fler avsnitt här. Jag kanske kom på att jag vill ha de här repetitionslektionerna ska vara två olika repetitionslektioner. Då lägger du till det där nere. Repetition version 2 kan jag lägga till här. Klick. Då hamnar den sist. Och då måste du gå in och redigera och flytta redigera, där ner. Mm. Och då kan man flytta upp och ner. Japp, här har vi dem. Som var... Ja, du drar dem. Ja, i de här handtagen här ute. Ja, för det var också en sak som jag var lite osäker för. Jag ändrade på... Ja, där drar man dem, ja. Mm. All right.
Och sen kommer det som jag gör att jag är så glad över kursplanering.se är att man kan hälla in det här i ett schema. Och det tänker jag visa innan vi avslutar filmen. Nu har jag redan startat ett kurstillfälle. Lagt upp ett kurstillfälle, vi ska se. Fast jag tycker du kan skapa det. För det kan jag skapa ett kurstillfälle? Se. Ja, det tycker jag. Okej. Lägg till innehåll. Kurstillfälle. Och det är då den klassen. Så då kanske det är... Det är typ ett schema naturligtvis. Borde man nästan kalla det. Om du skulle vara tydligt. Ja. Eller det är det tillfället du har med den klassen. Ja. Så det är typ din matte med Falk för natur 3C. Ja. Den klassen. Jag brukar skriva klassbeteckningen. Ja. För det är den som eleverna ser när de letar efter sin klass. Ja, det är ju faktiskt smart. Om man kan säga att det här är matte 3C. Det spelar kanske inte så stor roll. Men jag lägger till det. Så. Spara. Och sen finns det olika sätt att lägga till lektioner på det här kurstillfället. Men det gör du ju också en bra film, för det gör jag också i Excel. Ja. Och den där när man kör fyra, om jag har fyra lektioner i veckan så lägger jag fyra stycken i Excel och sen så kopierar jag och lägger till här plus 7 och sen bara matar den på. Ja. Jag kan göra det här. Och där går jag in sen då och redigerar, för då skapade jag lektioner på mitt Excel-ark som räckte för hela året. Mm. Och då tog jag bara i det direkt bort, liksom sportlov, påsklov, jullov, alltihopa. Ja, det är faktiskt ett rätt fiffigt sätt att göra det. Så jag redigerade det där istället för att sitta och ta bort lektioner sen och flytta innehåll. Ja. Jag gör en snabb grej nu, bara hitta på någonting. Jag säger måndag 8.20 en timma, måndag 9.20 55 minuter. Då har vi egentligen 2 timmars pass, men jag delar upp det i 2 stycken en timmars lektioner, för då funkar det mycket bättre här planeringsmässigt. Onsdagar 8.20 en timme, fredag 13.55 en timme. Skriva på det, det finns massa olika sätt att skriva på och det står lite grann här i kommentarerna under. Men... Jag brukar skriva datum. Ja, datum och klockslag är egentligen... Mm. Säkrare. Men jag jobbar i Excel. Ja, jag med. Och jag gör jättelånga listor i Excel och sen bara kopierar in det här. Mm. Nu gör jag någon snabb variant. Om jag lägger till det här. Då lägger jag till. Den tolkar det jag skriver in som liksom nästa kommande måndag, onsdag och fredag. Med de här tiderna som jag angav. Då kan vi se att det faktiskt finns här nu. De här... kan man sen, som du gjorde Bodil, ska man repetera de här. Lägga in dem till, säg, slutet på maj om man vill det. Fast det gjorde jag första gången gjorde det. Men nu när jag jobbade i år så har jag gjort repetition i Excel. Ja, det är ju, ja. Mm. Det är inte så som du visade den här filmen, för det gick jättefort. Det var bra. Jag gör så här i alla fall nu, för det, då behöver jag inte starta upp något kalkylblad. Jag repeterar det här fram till 2015-02-24. Det blir jättebra. Go. Det spelar inte så stor roll, för du kan göra det där också. Ja. Då tar den och bara matar ut det här schemat. Copy-paste fram till slutet på februari. Fast det som blir skillnaden blir att då måste du gå in och delita lektioner. Ja, här måste du in och delita lektioner. Ja. Som är jullov och sånt. Och ja. det slapp jag ju. Det är mycket snabbare att göra i Excel. I Excel, ja. Ja, för här men... ser vi det lektioner vid julafton och sånt där. Kanske inte så lyckat. Mm. Men då har jag ett schema i alla fall. Och det finns olika sätt att skapa. Det här är inte bästa sättet. Då kan jag hälla in mina lektioner, eller min planering här, mitt kursupplägg. Om jag klickar i alla lektioner, säger de här vill jag hälla in grejer i. Scroll. Oj, vad många lektioner det blev. Det är 106 lektioner, inte hela. Men det är ungefär vad det blir på en kurs. Ja, om man har... Gå på din skola, tänkte jag säga. Vi gör. Fast vi är för att vi har lite kortare. 84 kanske. Jag har ju kortare pass. Jag har inte hela timmen. Ja, just det. Här under de avancerade åtgärderna så finns fill with an outline. Så man märker det lite blandat med svenska och engelska. Men outline är upplägg, förstod jag ju till slut. Ja, ja. Och sen så kan vi välja Falks upplägg för matte 3C. Så häller man in det här. I sin planering. Och här tar det då några sekunder för sajten att göra det här. Men det är ganska mycket snabbare än vad det går att göra det manuellt. Så att det är bara att vara glad. Här. Ta-da!
Så har vi då en lektion, introduktion till kursen, sen har vi diagnos, sen har vi repetition, 1 av 2, 2 av 2, sen har vi repetition, version 2, repetitionsdiagnos, sekanter och tangenter, 3 stycken lektioner. Och, sen... och där byter den namn av sig själv? Precis. 1 av 3, 2 av 2, när det är samma? Ja, då fixar den det själv. Och det här är inte alls så dumt, och det som dessutom är jättetrevligt är att eleverna får ett schema, och jag själv får ett schema att kolla på här. Men du, om du går tillbaka där. Till admin. Om jag skulle komma på att på de här sekantlektionerna, om du håller ner där, att jag vill ha ett annat innehåll i den där sista. Aha, om du inte vill ha liksom repetera samma grejer här igen. Nej, utan den sista lektionen där under. Då, den här där. Mm. Och jag vill byta kanske till något. Du blir tvungen att skapa ett nytt kursavsnitt manuellt. Ja. Då går vi in här och skapar ett kursavsnitt och sen så skriver vi så här extra lektioner om sekanter kanske. Extra lektion om sekanter. För den kan ju ha ett annat innehåll än de två första. Ja, ja precis. Och här, nu fyller jag inte in någon metadata. Det nej, och nu sparar det. Så kan du visa hur du byter lektioner. Extra lektion om sekanter. Tillbaka i adminlistan här. Då kan jag in och redigera min lektion. Klick. Och så går du med och söker. Japp, här då. Vilka avsnitt är med? Istället för sekanter och tangenter så kan vi ta vad heter det, extra lektion. Där kom den. Och nu har jag nu i slutet på sommaren så tog jag uppdaterat på sajten så allens egna avsnitt kommer upp först. Men man kan använda andras avsnitt också. Sådär. Det är inte så dumt. Men man hittar sina egna utan problem. Innan så var de dolda i en lång, lång lista. Där. Vi ser, jag rullar ner den. Där. Nu finns den här inte med i kursupplägget. Så nästa gång jag använder det här liksom, så kommer inte extra lektionerna vara med. Nej, för du har gjort en förändring. Precis. Men då gör man ju sen den här lilla kopieringen där man gör sin sitt tillfälle till ett nytt upplägg. Precis. Och man kan egentligen göra på två olika sätt. Man skulle kunna gå, nu ska vi säga, till sitt kursupplägg här och lägga till det här avsnittet. Och det är lite bökigt, men man kan så här, in och redigera sitt upplägg. Det här är det jobbiga sättet, jag ska visa det enkla snabbt strax. Och här har vi alla avsnitten som är med. Jag skulle kunna leta upp extra lektioner. Men det gör jag ibland, alltså jag kan lägga in den så. Och då kanske jag minskar ner den här till 2 lektioner istället för 1. För då håller man upplägget fräscht hela tiden. Ja. En annan variant som du sa. Och det är också nytt sen inte så länge sedan var det ganska bort. Här. När man är klar med kursen. Och det har blivit nästa läsår eller någonting. Man tänker jag vill göra på samma sätt som senast. Så kan man ta och markera alla sina lektioner. Scrolla ner. Scroll. Och så väljer man Create Course Outline from Selected Lessons. Och det gjorde jag ju nu. Och det gjorde jag att på en vecka så hade jag planeringen färdig för hela året. Ja. Det är inte så dumt faktiskt. Nej, det man kan göra är att gå in och ändra lite filmer eller små justeringar. Men, Och du upptäckte också en bugg. Ja, just det. Ja. Om man har lektioner som inte har några avsnitt i sig så får man upp lite fel med det. Ja. Men det gör ju att det är ju lite knöligt första året. Då får man lägga ner lite tid. Men när man vet om, och det här behöver man ju veta om, att det här gör man ju om. Man gör inte om det, man har ju det. Mm. Så det är värt det. Mm. Och här är en liten kryssruta som tog rätt många timmar att programmera fram. Om man använder någon annans avsnitt, kursavsnitt. Om jag tycker att du Bodil har ju två jättebra avsnitt som handlar om derivata. Så om jag kryssar i den här rutan när jag skapar ett eget kursupplägg nu så kommer jag få kopior av dina avsnitt. Och sen kan jag börja redigera dem. Och ja, för det är det som vi kom på. Jag hade en kollega som ville ha mitt upplägg. Så gick han in. Han skapade ett konto först genom att ta kontakt med dig. Och så gick han in och tog mitt kurstillfälle med den klassen och gjorde ett kursupplägg av det och tog kopiorna och då klipps liksom länkarna mellan dem så då äger han det och sen kan han redigera i det Utan att din planering ändras. Utan att min förändras
Och det är inte så dumt. Det är väldigt bra. Han var väldigt nöjd. Ja, det var roligt. Ja. All right. Ja. Så där kan man jobba med kursplanering. .se. Mm. Ja, det var så mycket. Det var egentligen mer än vad jag tänkte visa nu. Det blir bra. Ja. Då säger vi tack och hej. Ja, tack och hej. Hej.